Hej hej och välkomna till One of Each i Minecraft. En av varje hängkarta av Toffe McLean som man skickade till oss på Twitter. Jajamän, vi ska samla en av varje item i hela Minecraft. Ja, som fanns i 1.10. Ja, ja, precis. Så att det är väl bara att börja. Jag tog mat här. Ja, vi vill också ta mod. Kul det ska bli att klättra upp här. Ja, det var snurrigt. Ja, jättekul ska det bli. Okej. Okay. Tror att vi inte behöver springa den ner så ofta då. Ta kuling, den äckligaste maten. Det är jättedålig FPS här som ni vet det. Men det är bara i spån. Det är så mycket item frames idag var det. Ja, precis. Det är ju... Det är ju alla items i spelet gånger två, för det är ju två sidor. Mm. Så många item frames är det här, för det är en till varje. Vissa är det två på. Vad jobbigt att klättra upp här, fy fan. Jag skulle ta med mig all maten nerifrån. Gjorde du det? Nej, jag gjorde faktiskt inte det. Nej, då tar vi det sen. Så här ser det ut i alla fall. Nu var det en moppe. Jävla elljud. Det var en moppe igen. Vad fan var det? Innan vi började spela in så hörde jag... Och det var samtidigt som du åkte förbi en moppe. Den måste ju ha någon jävla EMP på sig. Det kanske den har. Sjukt. Jättesjukt. Vilken färg tar vi? Jag gillar ju röd. Då tar vi röd. Ska vi... Men det är väl ingen idé att ta dem i ordning, för då kommer man ju få hålla på hela livet. Ja, nej, precis. Vi tar väl, går iväg en runda, fyller upp inventoriet, eller först får vi göra armor och lite verktyg och så. Mm. Och sen vill vi bara gå tillbaka med så mycket vi får plats med. Ja, exakt. Alltså, vi har ju säkert kobbel och dirt och allt sånt där. Där uppe ser jag pumpa till exempel. Ja, där ja. Just det. Den kan vara lite jobbig annars. Mm. Melon kan jag tänka mig kan vara svår. Hur fan, det måste vi ha silk touch för att få en melonblock? Nej, man kan nu crafta dem. Ja, vad bra, man sätter ihop melonskivorna. Ja, precis. Jättebra. Står outside of these gates there are no rules. Happy hunting. Tack så mycket. Här går röd och blå ut. Okej. Okay. Då är vi röda, då går vi ner här då. Eller det kanske mining tunnel kanske. Ja, det är väl där man börjar mina, var det så det var tanken. Ja, okej. Okay. Men här finns inga regler så vi får göra vad vi vill. Precis, vi tar det över blåa sen. Vi kan lägga blocken på blå och så. Vi har ju blå ull direkt där. Du, jag tar sid. Gör det, så tar jag akacia. Ja. Det är väl bara... Ja, som sagt, först måste du ha verktyg. Liksom precis. En full järnarmor och järnverktyg och sen kan vi ju göra det mesta. Ja. Men järn kan man ju crafta väldigt mycket items av också. Vi börjar med alla de här basic blocken. Jag behöver inte börja med beacon. Det är lite tokigt. Ja, hur fan tänkte jag nu egentligen? Ja, hur kan du berätta? Berätta för tittarna. Berätta för tittarna vad du tänkte på nu. Jag tänkte att en cheat-tanke. Cheat-tanke. Jaha, cheat. Tänkte cheat, det är en sån där man sitter i... Fontän. Nej, man... vad heter det? Mediterar och grejer och sånt. Okej, okay, jag tänkte så. Så det är väl någon slags energi. Är du inne i röd och gräver nu? Jag är inne i röd, ja, just det. I röv. Jag trodde du sa det. Ja, jag tog diorite. Ja, jag har andesite. Jajamän. Fast bara en, så jag kan inte göra polerad. Just det. Här har vi den röda fula rackaren också. Då gör jag polerad här. Jag tar den röda. Ja. Nej, jag har bara två vita också. Så, nu är jag polerad och vanlig. Good, good, good. Fan, det här går ju skitbra. Vi kommer vara experter på det här. Alltså, nu kommer ni säkert bli besvikna sen när vi slutar med den här serien. Men om de förstår att liksom... Det går inte att hålla ut i 100 avsnitt i sånt här. Jag vet inte hur... Om man skulle göra allting, hur länge... Eller liksom hur lång tid det skulle ta. Ja, för säkert. För det är väldigt många saker i spelet alltså. Ja, det är det. Och vi ska... Alltså, jag vet, säkert... Alltså, då måste man ju köra mycket off-cam för att det ska hända någonting. Ja. Ja. Då kanske man kan klara av det på 10 avsnitt. Ja, det kan man säkert. Det är så mycket att tänka på. Men sen är det ju liksom som mycelium. Alltså, och bara hitta den ön. Ja.
Mitt ute i havet. Och sen måste du ha silk touch då också, annars får du inte med dig då. Nej. Silk touch spade till och med, va? Nej, det spelar ingen roll. Nej, okej. Okay. Jag tänkte annars, man använder ju aldrig silk touch spade. Hej, hej! Hej på dig, din gamla bäver! Bäverneve! Ja, det är jättefint att få i ansikte. Ja, det är. Man bara kastar gärna hemma. Kasta bort en prutt på någon annan. Mm, man pruttar i näven och sen kastar man det ansikte på någon. Jajamän, så vrålar man Beaverneve! Man vrålar det. Ja. Ja, helst. Går det att forma handen först som en kupa? Eller ska man fisa och sen greppa tag i fisen? Nej, jag tror man kupar först. Mm. Faktiskt. Så är det inte mer räckligt för en själv att man har fis i handen? Ja, det tror jag. Det tror jag. För jag vet inte om man liksom kan kasta i världen. Då hade det varit bättre om man liksom tog typ en ballong och får in gasen i den. Och sen, jättesmart ju. För då sitter den ju kvar. Tänk om den blåser upp då. Man har så stark i stjärten så den blåser upp. Ja, tänk om man blåser upp en sån här vattenballong som är jättesvår att blåsa upp. Ja, precis. Eller en sån här som man formar saker med. Ja, just det. Clownballong. Ja, en sån här avlång rackare. Mm, ja, och så fiser man den så blir den så här lång så att man kan vrida den. Ja. Då är man pro. Då är man riktigt bra. Om ni har gjort det, skriv i kommentarerna. Ja. Nu är det många som kommer skriva. Jag har gjort det! Ja, precis. Vi vill även se en gif minst på det. På, kan ni skicka på Twitter. Nej, annars är det inte godkänt bidrag. Så, då ska vi se. Vart tog du vägen då? Jag fortsatte på röd där. Jag hoppas på att få lite järn. Men det ser mörkt ut. Yes. Och det är för att jag inte har fuckat upp, men jag kan göra det där. Så. Så har du fuckat upp eller facklat upp? Facklat, sa jag faktiskt. Okej. Okay. Mm. Då tar jag gul blomma. Och här har vi grus. Då ska vi mörda och få ta två gula så du får gul färg också. Ja! Sådär. Och sen så om du hittar röd så blir det ju orange. Då blir det ju tre gula. Nu har jag raw pork chops. Så ska vi steka den så får vi både rå och stekt. Ja, vi fick ju faktiskt en kompass och tre matsorter. Ja. Så det stod inte att man inte fick använda det. Nej, du menar att man ska använda det, annars ska de inte lägga ut det. Nej, men alltså lägga och använda och markera att det här har jag hittat. Ja, ja, ja. Nej, det är klart, det måste vi få använda. Ja, det tror jag. Om det inte stod på en skylt. Nej, jag såg inte det. Okay. Jag gör en ugn här. Jag har hittat röd sand. Åh. Vad mysigt. Så jag gör en båt och drar över dit. Ah, det var på en ö. Ja. Eller med ö. Ö. Så vad finns det mer? Vad kan man göra med kobbel? Jag har gjort stairs. Det är ju för fan en sån där mesa ju. Oh, nice. Stairs, slabs, ugn, alla stenverktyg. Båt. Nej. Av sten. Sten, nej. Nej. Nej, det är båt. Ugn. Det är ugn. Ja, det är bara det. Ska jag gör en kista och ställer här. Mm. Faktiskt. Precis utanför. Ja, så fattades det en träplanka. utanför grinden här. Klejsorter har jag här. Ska vi gå och sätta spån, tro? Ja, för fan, det fanns ju sängar där i början. Ja. Det vore väl en ypperlig idé. Jajamän. Att jag är sådär adlig igen som jag blir ibland. Jag vet, jag har hört det ibland. Du ibland. Till dig. Ja, då kommer adligheten ur mig. Ja. Kan jag inte stå emot längre, jag kan inte hålla tillbaka den. Så, men då sticker jag tillbaka så sover vi, för nu är det fan supernatt. Då tar jag med mig de sakerna som jag faktiskt har fått ihop än så länge. Ja, jag har med mig massa grejer här. Vi kan väl inte göra någonting att pickaxen använd? Nej. Nu. Nej. Har jag 18 FPS. Ja. Det var ingen vidare att gå tillbaka in mot stan. Eller byn, stället, spån. Så 18 sa du? Ja, det var riktigt illa på tillbaka vägen. För de har ju allting framför sig. 37 hade jag när jag gick där tillbaka en gång. En gång? Ja, en gång i tiden. Sätter vi spån här då? Så. Sweet dreams. Man förlorar mat när man åker båt, har du märkt det? Ja, det har jag faktiskt. För man ror ju. Ja, precis. Oh. Jag vill ha en animation när man ror. Alltså, paddlarna rör sig ju, men jag vill ha armarna. Ah, kobbelvål. Ja! Glömde jag det? Ja! Det gör jag ju aldrig, så. Vilken tur att det fanns workbench här. Ja, workbench. Här har vi skrutt!
Skrutt! Har vi verktygen här någonstans då? Eller vart kan de ha tagit vägen? Vart är de då? Har du gjort en låda här ute? Ja, det har jag. Vad roligt. Ja, vad roligt vi ska ha det. Håller du på att dödelera? Ja, nej, alltså jag överlever. Det var zombiebebisjävel som är här. Han satte sig i båten, den jäveln. Han får sitta där. Har jag gjort? Nej, har icke. Kom igen, ta köttet där då. Det gäller ju att lära sig också vart alla grejerna är någonstans, så man slipper springa så förbaskat fram och tillbaka. Men han har väl sorterat rätt bra där, va? Ja, men jag vet inte. Jag hade tänkt mig att stenverktygen skulle vara jämt och sten, men så var det inte. Ja. 24 FPS har jag när jag springer tillbaka. Åh jävlar, nu sjunker det! Mysigt! 23! 21! Här var det väldigt mycket trägrejer. Här är det nog inga... Inga verktyg har vi här inne då. Det här var typ bara klej och ull. Mm. Ja, jag kan göra träverktyg här. Här var verktygen! Mm. Som jag har letat! Har du wood och sånt på dig? I have... Nej. Nej, jag har en eklogg bara här. Aha, jag har ingen alls. Nej. Svurd? Varför fanns det inte svurd där? Och så en... Där var den. Spade var det! Jag hör den. Jaha, det är djuren där bakom. Vi ska släppa in alla djur också. Ja, du såklart. Jag hörde en varg där bakom. Någon som marrar på mig. Pickax och så yxan och så... Jaha, glömde jag här, ja. Asså! Ja, jag får jag göra nya grejer här åt mig själv. Vart har vi vapen då? Det var lite längre bort. Jaha. På samma wad. Det är guld där, ja. Men då har jag en massa blöck. Ja, det var längre på samma rad här, okej. Ja, precis. Har vi... Nej, trä var på en annan här borta. Jag har akasiasappling i alla fall. Men ja, om jag planterar nice. Den så kanske den... Nej, det kanske ska sitta i en item frame. Så att den inte växer upp. Det får du se. Ja, precis. Och så har vi en av varje pil också. Åh, nej. Ja, exakt. Jag vet inte hur man gör det. Mm, då måste du ha så här drakandedräkt. Drakandedräkt? Jag vet inte vad den heter faktiskt. I don't know. Tappling. Var ska tapplingen vara? Vad fan, jag hittade inte den. Där, den var jag. Item frame. Fan vad nice. Fan vad nice. Fan alltså, vad nice. Den här kartan passar så jävla bra till en livestream. Tänk om man skulle sitta. Hur många kan man vara här? Hur många sängar finns det? En, två, tre, massor. Fyra, fem, sex, sju, åtta. Egentligen kan man ju vara oändligt många. För man kan ju ha samma säng allihopa. Men det är 10 pers i samma säng. Ja. Precis. Ja, men om man är 10 pers totalt så i varje lag. Och sen hjälper man oss åt att samla alla grejerna. Det skulle vara skitkul, tror jag. Ja. Har du lite akasia kvar? Jag har vanlig. Inte ingen akasia. Sån där, plank. Ja. Jag behöver göra staket och fällskate. Så kan jag ta... Du hade ingen logg, eller? Nej, tyvärr inte. Jag har en oakwood logg. För jag tänkte jag skulle få dit alla akasia grejorna här. Ja. Räcker det här? Bakom mig här. Vi borde skriva upp skyltar här, vad det är för någonting. Här vid mig. Här är trä. Ja, just det. Det är blå, ska jag inte gå. Ja, nej, du får inte sätta på fel sida. Nej. Där. Ja, du ska få! Gravel har jag. Det var inte här, va? Nej, det har jag nog inte sett dig. Nej. Båt tog jag inte med mig för det satt en zombie där, den vill jag inte röra. Jag satte dit akasia båt. Oh! Så jag blev farbor. Då har jag clay och det såg jag. Ja, dörr! Har jag inte råd med just nu. Oh, nu blir du så jävla adlig igen. Ja. Jag bara tittar ut lite då och då. Ja. En gammal bajskorv. Ja. Ja, ska vi sova? Ja, jag håller på med clay här snart. För jag tror inte jag kan göra någonting mer just nu. Jag kan säkert göra någonting mer, men ingenting som jag kommer på i alla fall.
Nej, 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 precis. Jag har ju kött och potatis och facklor. Och sås. Terrakotta. Jag sätter den här borta. Så. Brun terrakotta. Blir den... Ah, jag kan lika gärna springa. Det blir ju morgon snart igen. Har du satt spån? Ja. Ja, gött. Nu har jag gjort det igen. Ja. Men ska, vill du sussa eller? Nej då, det blir morgon här alldeles strax. Så det är lugnt. Ja. Väldigt ja, trevligt. Ja, just det. Där var det djur också. Här. Ja, exakt. Men är det inte mobs, alltså gastar och skit där va? Nej. Det går inte att ha. Ja, det går. I koppel. Ja. Och sen kan man sätta en name tag på dem som inte disprovar. Jaha, vad trevligt. Här har vi diorite. Finns det polerad diorite här då? Jajamän. Eller koppel vet jag inte, men fiskespö funkar och minecart och kanske båt. Ja. Dödens dö! Innan jag gör det! Oh. Du mördar inte han i båten va? Nej, nej. Den har nog dispånat skulle jag tro. Nej, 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 den är kvar! Okej, den är kvar, sa han! Tog jag akasia nu? Ja, det gjorde jag. Jag tar lite till. Han glömt gravel, eller vad är frågan om? Tog du vanlig sand? Nej. Det gjorde du inte det. Då kan jag ta med mig det, för jag vet vart det finns. Det är precis här det står. Clay. Vanlig clay, osmält clay. Ska vi ha också? Ha-ha! Ha-ha! Det här var mycket, väldigt, eller ja, väldigt mycket ska vi inte säga. Men det fanns en... Ja, där är båten. Ja, den är tom. Jag tycker att de har varit väldigt duktiga på att sätta ut blocken. Ja, precis. De har varit duktiga på att sätta ut blocken. Ja, men det var man ser att de är välplacerade. Han har gjort det med omtanke. Ja, precis. Bakat med omsorg och kärlek. Mm. Är det? Porkshop och så. Är det ekologisk karta? Ja, precis. Okay. Kol ja. Hade jag här, ja. Och så kolblock. Kolblock kan jag göra. Det kan du göra. Jajamän, jajamän. Jag ska göra en twerk bench någonstans. Jag ska göra en dörr. Mm. Eller så hade jag poppy och så också. Poppy. Då är akasian klar. Nej, det är inte alls det. För måste jag ha akasialöv. Ja, så sker. Ja, precis. Så jag fick ju aldrig tag på den igen. Så, vart har vi blommor? Här är det blommor. Men förutom lövet så är akasian färdig. Ja. Oh. Så det är nice. Det är två blommor utsatta. Oho. Vilket bra. Fanns det typ seeds vet, ska jag berätta en sak? Jag vet nästan exakt vad du ska säga faktiskt. Vadå? Och det är att, tack så mycket för att ni har kollat! Ni får jättegärna tumma upp! Äta en tupp och det är påsk. Det var faktiskt inte det jag skulle säga. Jag ska berätta vad jag skulle säga. Man kan göra så här. Så kan man göra. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då. Hej då! Hej då!